Från Iraks ökenlandskap har jag nu rest vidare till en plats full av gröna kullar och otroliga berg. Irakiska Kurdistan. Eller som lokalbefolkningen säger. Kurdistan. Ja, Irak. I dagens avsnitt får ni bland annat se mig springa omkring som en galning i bergen. Fy fan! Allt för att försöka få den bästa utsikten över den bibliska bergstaden Amedi. Vägen dit är allt annat än spikrak. Utöver det fruktansvärda vädret behöver jag navigera genom flera hinder. Oj. Men vad fan är det här? Oj. Åh nej. Åh nej. Jag hoppas nu att ni är riktigt taggade på ett nytt avsnitt fullspäckat med äventyr och fantastiska vyer. Välkomna till det första avsnittet om Kurdistan. My fellow citizens, at this hour, American and coalition forces are in the early stages of military operations to disarm Iraq and to defend the world from grave danger. Torture was what the Al-Qaeda terrorists did to 3,000 Americans on 9/11. Another major piece of what America fought for in Iraq was lost today. Terrorsekten IS. Irak är en stat som löper stor risk att trasas sönder. Det ska bli blodigt, det ska bli en stor förstörelse, hoppas IS på. Ja, explosioner, krig och terror nämns ofta i samband med Irak. Och det är inte helt oförtjänt. Landet har under lång tid brottats med olika konflikter och en hänsynslös diktatur. Men hur farligt är det egentligen idag? Frågar man till exempel utrikesdepartementen i Storbritannien, Sverige och USA råder inget tvivel om att Irak anses som ett osäkert land. USA menar till och med att man bör förbereda både testamente och begravning innan man åker. Och för svenskar lyfter UD en extra stor risk att åka dit efter sommarens koranbränningar. Men sen IS besegrades 2017 har Irak blivit mycket säkrare. Något som fick mig att drömma om att våga åka dit. Till ett land som ännu inte förändrats av turism och globalisering. Så i vintras 2023 gav jag mig ut på mitt livsäventyr. Efter 3 helt otroliga veckor i den arabiska delen av Irak öppnar jag nu ett nytt kapitel. Från den krigsärrade staden Mosul har jag nu tagit mig till landets semiautonoma region i norr, som officiellt kallas för irakiska Kurdistan. Vad som är det korrekta namnet är kontroversiellt och svaret beror på vem man frågar. Men för lokalbefolkningen är svaret enkelt. Yeah, make little video Iraq. Kurdistan. No, Iraq. Yeah, I know, but I make Kurdistan. Kurdistan. Yes. Good Kurdistan. Kurdistan. Yeah, first time I make. Som ni ser är det här ett känsligt ämne där man genast blir rättad om man säger fel. Därför vill jag snabbt etablera att jag kommer referera till regionen som enbart Kurdistan. Mest för att det är kortare och för att det ändå är ett erkänt geografiskt område, precis som Baskien eller Sibirien. Okej, då hoppas jag att det är avklarat. Om vi hoppar in i avsnittet har jag nyss gjort bort mig direkt efter min ankomst till Kurdistan. Jag var faktiskt inte beredd på hur annorlunda saker skulle vara. Det tog mig bara en timme att åka hit från Mosul, men skillnaderna mot resten av landet märktes mycket snabbare än väntat. För det första hör man knappt någon arabiska längre. Och för det andra skiljer sig naturen avsevärt. Man ser inte längre någon öken eller palmer. Istället är jag omgiven av berg och gröna kullar. Men en sak är sig lik. Jag får inte betala. Det kastas gratis saker på mig här. Jag var inte tillåten att köpa varken vatten, snacks eller mat. Även om det finns de som gärna pekar ut kulturella skillnader mellan Iraks kurdiska och arabiska befolkning kan jag glädjande säga att den fantastiska gästvänligheten var precis likadan vart jag än åkte. Det var så pass. Ett ord på kurdiska kan jag. Nu har jag tagit mig till Duhok,
Kurdistans tredje största stad med cirka 350 000 invånare. Utan någon vidare plan för vad jag skulle hitta på i staden bestämde jag mig för att bestiga ett av de närliggande bergen. Ett väldigt bra beslut i efterhand då jag sprang in i ett härligt kompisgäng som skolkat från dagens datavetenskapsföreläsning för att trecka lite. Can I get your name? Yeah. It's me, Nicolas. Nicholas, okay. Yes. My name is Salar. Salar? Ibrahim, Saif, and Susar over there. Yes. Nice to meet you guys. Vi pratar om lite allt möjligt innan Salar tar upp något som jag tycker är värt att belysa. The good side. Yeah. Yeah, because there's no war. Guys, you can see there's no war. It's clear. You can visit anytime. So he has avoided everything bad that people Yes. think about Iraq. Most of it, like from Mosul and down, Yeah. there's some conflict over there. But Yeah. like up, especially in Kurdistan, the region, it's been peace. There's no war, nothing. Even when... Ja, som Salar säger är och har säkerhetssituationen i Kurdistan varit väldigt annorlunda jämfört med resten av Irak. Till exempel är flera kurdiska provinser helt undantagna från UD:s reseavrådan för landet. Samtidigt som Irak har brottats med flera konflikter som USAs invasion eller kriget med IS har Kurdistan klarat sig relativt bra och behållit en hög grad stabilitet under de senaste 30 åren. Tillbaka till trekken där jag och mina nya vänner nyss tagit oss upp till toppen av berget. Jävlar. Solen lägger sig här. Wow, look at this view. Ja, vyerna över staden var helt otroliga och till min förvåning fanns det en ännu vackrare utsikt om man tittade åt andra hållet. Oh! Oj. Oj, oj, oj. Det här förväntar jag mig inte. Jag tyckte det var riktigt häftigt att mötas av denna mörkblåa damm mitt i det torra landskapet. Jag får berättat för mig att stadens mer välbärgade invånare har sommarstugor här och att dammen är en populär destination för paddling och vattenskidor. Men efter den långa vandringen upp hit är det inte alla som kan njuta av utsikten. Zaif, how are you feeling? I'm tired. You quit the smoking. Yeah, you should tell us to go up. Yeah. I mean, we don't smoke. You don't smoke, you were up here quicker. Saif and Susar, they're both smokers. We're not. You're the oldest. Yes, please. This is your wake-up call. På vägen ner börjar jag bli lite orolig över att jag har låtit tiden springa iväg. Målet med dagen hade egentligen varit att hitta en delad taxi som skulle till den bibliska bergstaden Amedi. Delad taxi är det vanligaste sättet att resa i Irak och brukar gå smidigt. Men om man reser för sent på dagen kan det ta väldigt lång tid att fylla bilen med mer passagerare. Jag tackade grabbarna för sällskapet och sen skyndade jag mig till The Hooks garage med hopp om att inte behöva vänta för länge. Tyvärr var dock min oro befogad. Tillsammans med en massa rökande taxichaufförer blev jag sittandes i timmar i väntan på att taxin till Amedi skulle fyllas med folk. Men som tur var fanns ett väldigt trevligt väntrum där jag kunde spendera de 3 timmarna det tog innan taxichauffören äntligen signalerade att det var dags att åka. På så sätt lämnade jag The Hook, men inte utan en sista överblick av staden som med sina färgglada höghus ändå utgav rätt starka Las Vegas-vibbar. Resan till Amedi går smidigt, men under morgondagen stötte jag på ett problem som jag helt glömt bort under mina veckor i soliga Irak. Vakna upp till ett regnigt, dimmigt Amedi. Och allting handlar ju om utsikt här. Så jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Ja, det är dammigt som fan. Eller dammigt, det är dimmigt som fan. Det verkar inte som att man ser så mycket. Men jag ska ändå ut och gå och se om jag kan få till några nice vyer över staden. Det är ju ändå häftigt med dimman när man ser lite. Det blir så här coola bilder. Ja, och här får ni lite sneak peek för jag har ju faktiskt utsikt över den. Ja, den utsikten är ju inte lika häftig som bilderna jag sett på förhand.
Så jag gav mig ut i ösregnet i hopp om att hitta en viewpoint där jag kunde visa de coolaste vinklarna av staden. Fy fan! Blåser vertikalt. Nej, horisontellt. Ja, att ge sig ut så här och nästan få vattenskador i kameran kan verka lite onödigt. Och det var det på ett sätt. Faktum är att jag knappt kunde gå någonstans innan vädret tvingade mig att vända om. Dock lärde jag mig viktiga saker inför morgondagens nya försök. För det första vet jag nu hur man ska gå för att komma till den bästa utsiktsplatsen över Ahmedi. Nu kanske man ser lyktstolparna. Ja. Dit ska jag. Får jag gå... Ja, lite zigzag. Åh nej. Nej. Inte massa vilda hundar här nu. Ja, som ni hör fick jag även lära mig att det finns aggressiva hundar på vägen. De var dock inte det enda hotet i området. Flera lokalinvånare varnar mig för att det kan vara livsfarligt att vandra för långt in bland bergen. Detta är för att Turkiet har massa militärbaser på den irakiska sidan av gränsen. Tydligen ska många människor ha blivit ihjälbombade när de ovetandes gått för nära en bas. Jag har stor respekt för den här faran och håller mig på rätt sida av det stora berget, som lokalinvånarna menar är gränsen för vart det är säkert att röra sig. Med min nyfunna kunskap ger jag mig ut i ett nytt försök att fånga Ahmedis skönhet på film, denna gång med ett regnfritt väder på min sida. Men det är ju stor skillnad på här nu jämfört med igår. Det var en plåga att gå här. Med rädda steg smög jag förbi hundhuset utan några större problem. Okej. Inga kelb. Än så länge. Ja, fortsätter vi då. Jag ska gå rakt. Och sen svänga hit. Så får vi se utsikten där. Jag vill ju allra helst egentligen se Ahmedi med de här snötäckta bergstopparna i bakgrunden. Det kan man glömma i det här vädret. Men utsikt över staden, det tror jag ska få, för när jag kollar från hotellet och liknande så ser det ut att vara klart mellan hit jag ska och Ahmedi då. Jag ser ju båda från mitt fönster. Vi håller tummarna. Ja, allt verkar flyta på, men när jag är cirka 100 meter från utkiksplatsen stöter jag på ett nytt hinder. Oj. Men vad fan är det här? Se om det finns någon här, annars får jag väl bara skita i det. Eller hoppa över. Jag tänker inte stanna för den här. I efterhand är jag väldigt glad att jag Google Translate skylten och tog det kloka beslutet att inte hoppa över in på den privatägda tomten. Istället valde jag att freestyla upp på berget som låg precis bredvid, då utsikten förmodligen var minst lika bra därifrån. Hitta den här vägen istället. Här har vi ett staket. Men upp till berget där borde jag ju kunna gå. Ja. Så jag ska fortsätta vandra. Upp hit. Min improviserade klättringsrutt verkade gå bra, men sen hände det som inte fick hända. Oj. Åh nej. Åh nej. Okej. Det här är inte bra. Än idag är jag väldigt glad över att hunden inte börjar jaga eller följa efter mig. Tanken av att bli attackerad samtidigt som jag stod helt ensam på detta berg i ingenmansland skrämde skiten ur mig. Lite småskärrad hukade jag mig genom snåriga buskar bort från hunden, fast besluten om att nå toppen. Jag vägrar fan ge upp med utsiktskampen. Folk sa ju för fan att det var den här vägen upp till flaggan. Men den går ju genom ett boende som har stängt. Ja, vi får se här. Hit ska jag försöka ta mig upp. Jag tror jag har kommit till toppen. Ungefär.
Med håret fullt av kvistar nådde jag och mitt svettiga ansikte till slut utkiksplatsen. Ja. Det var väl värt det ändå. Oj, oj, oj. Utsikten över Ahmedi var helt klart värd den tuffa resan hit. Denna fascinerande stad är belägen på en platå cirka 1100 meter över havet och har en historia som sträcker sig minst 3000 år tillbaka. Enligt legenden sägs det även att Ahmedi var startpunkten för de 3 vise männens vandring. Stadens begränsade utrymme gör att den inte kan växa och att flytta hit är nästan omöjligt eftersom varje hem har varit i samma familjs ägo i flera generationer. Fram till bara det senaste århundradet var Ahmedi känd för sin religiösa mångfald då muslimer, kristna och judar brukar leva här tillsammans i harmoni. Okej, tillbaka till berget där jag nyss tagit mig ner till säker mark. Ja, det gick dit upp och tillbaka. Det var inte så farligt. Så, känns bra att vara på normal mark igen. Får vi se hur vägen tillbaka går. Ja, jag skulle gärna få skjuts. Rätt trött och sliten går jag hela vägen från berget in till Ahmedi där jag snabbt välkomnas av de nyfikna invånarna. Hello. Are you all from Kurdistan? Yeah. Which city? Ahmedia. Oh, you're from Ahmedia? Yeah. So your grandfather, everyone live here? Everyone live here. Will you stay here forever, you think? Or you want to go? Last my life is staying. Yes? Till death. Till death. What will you work with here in Ahmedi? Student. No, but if you stay here all your life, what will you work? Teach Anything, as long as it's here. Yeah. Medan jag står och snackar med denna härliga grupp engelska studenter passar jag på att fråga om Hasana. Han är en mytomspunnen och framförallt judisk profet, men som alla de 3 stora religionerna ber till. Enligt en New York Times-artikel ligger han begraven någonstans i närheten av Ahmedis moské, vilket grabbarna bekräftar. Yeah, I know it. But I think it's more Jewish people go. Yes, it's Jewish. But I heard that also Muslims and Christians go and pray. It's an ancient. It's very old there. So it's not only one religion. No. But I think Jewish. Most Jewish. It's Jewish, yeah. Efter att de har visat mig den exakta platsen för graven ger jag mig iväg för att ta en närmare titt samtidigt som solen äntligen tittar fram. Men jag börjar närma mig. Och igen så är det otroligt vackert här. Men nu är jag här. Nu ska ni se. Det är ju en spännande väg och man har aldrig hittat hit själv. Så. Nere i detta plåtskjul ligger då Hasana begraven. Precis som det står i New York Times-artikeln är profetens ursprung väldigt oklart. Vissa säger att han var Davids son medan andra hävdar att han var Josefs barnbarn. Men en sak är säker, platsen är en klar metafor för den religiösa mångfald som präglat Ahmedi i flera tusen år. Lite småkusligt. Hit kommer folk för att be. Och jag tror det här måste vara hebreiska. Ben är ett tecken på den här enigheten, eller alltså hur de här 3 religionerna har bott här fridfullt väldigt länge. Nu finns det inte mycket judar kvar, om ens någon. Men det var fram till 40-talet i alla fall som det var alla 3 religioner fanns här. Ja, Ahmedi är en helt otrolig plats. Jag hade det redan på känn, men lokalinvånarna bekräftar verkligen mina fördomar om stadens starka gemenskap.
best place. Yeah. All like one family. Yes. Yeah. Like one family. One family, all. Oh, very beautiful. Yeah. Kanske kan jag sträcka mig så långt som att säga att Ahmedi är en av världens vackraste och coolaste städer. Dessutom är vyerna från själva staden helt fantastiska. Jag klarar inte av utsikten. Satan vad vackert. Ja, det är så häftigt här tycker jag. Jag är glad att jag stannade en till dag för att det var så dåligt väder igår. Ja, otroligt. Ja, lite frälst kände jag mig ändå, men trots detta hade det blivit läge att åka vidare. Planen var att ta sig till bergstaden Soran som ligger cirka 3 timmar bort. Men eftersom det började bli sent var en snabb skjuts till den närliggande småstaden Chilades det bästa Ahmedis taxichaufförer kunde erbjuda. Väl framme i staden hamnade jag i en rätt så konstig situation. Där ska jag ligga. Chilades. Yes, Chilades. Chilades Hilton. Hilton. Very nice Chilades. Ja. Så här. Här ligger jag och chillar. Ja, varför ligger jag på golvet i en elektronikbutik? Jo, när jag kom till Chilades gick jag runt som en vilsen hundvalp och letade efter närmsta hotell. När jag frågade den här karismatiska butiksägaren svarade han att det inte finns några hotell och om det skulle finnas fanns det inte på kartan att jag som resenär och gäst skulle bo där. Han insisterade på att jag skulle bo hos hans vän Mr. Kajas, en engelska lärare som älskar att ta emot turister. Men jag skulle behöva vänta i cirka 2 timmar på att Mr. Kajas skulle sluta jobbet. Förmodligen såg jag rätt sliten ut för butiksägaren slängde snabbt ihop en improviserad säng och rätt som det var hade han dukat fram pizza och te. Jag kommer till. Nicolas. Ja. Nej, Nicolas. Yalla بخو يلا بخو. Det är video ni. No video. بله بس video. Nicolas, deja بخو. يلا. Deja bojo. Yalla زيبخو. Yalla zivko. Nicolas och Tebo Anna. No. Tena boy. Teraboy. Det är inte Katarina. Ola torrahmani. Jesuet att det säger komma vägen. Ola det där är det chovi motske. Nicolas. Som tack för den otroliga gästvänligheten fick jag ställa upp på kanske 1000 TikTok-videos där jag desperat skulle försöka upprepa det han sa på kurdiska. Kharanchoya. Khusha. Jag vet inte om han vill att jag ska upprepa eller om han ställer mig frågor. Okej. Så pass. Ett ord på kurdiska kan jag. Trots språkbarriären hade vi det trevligt tillsammans. Och väntan på Mr. Kajas kändes inte så lång som jag tidigare befarat. How do you feel Shirazé? It's very good. People are so helpful. Äntligen en översättare nu ska vi göra med TikToksen. Du känner خوشحال boy very. How happy you are since you have been with him? Very happy. He's the nicest. När Mr. Kajas kom kunde vi äntligen förstå varandra. Och det var så jag fick bekräftat mina misstankar om hotellsituationen i staden. I didn't show him the hotels, okay? We want him to stay with us and welcome not to spend much money. Ja, den här underbara mannen har då vägrat att tipsa mig om vart hotellen ligger i staden. Som Mr. Kajas nyss översatte så låter man inte sina gäster bo på hotell i Kurdistan. Men innan jag och Mr. Kajas åker till hans familjehem strax utanför stan så klämmer vi in en sista TikTok. Nicolas youtuber lägger challenge خالك سويدا وبخاطرته وباي باي. Bye bye. Perfect. حتى جارك تدفين. Fick till ljudet. Nu ska jag lämna. I will leave my bed here. Bye bye hotel room. Thank you very much. Thank you. Så pass. Framme hos Mr. Kajas fick jag vara respektfull med filmandet. Men jag har några få snuttar som visar hur jag bodde. Very nice. I like these rooms. Yeah. Välkomna till det här huset. Ska sova i det här hörnet. Vi kommer fixa till det lite. Men det är sånt här klassiskt rum med utan möblering egentligen. Det är lite
en brasa i mitten och så har man de här kuddarna runt om. Så här verkar det se ut i många hus i Kurdistan. Familjer umgås och äter vid brasan samtidigt som oändliga mängder te värms upp av elden. Och så var det även hos Mr. Kajas. På morgonen satte vi oss alla vid brasan och njöt av en frukost bestående av yoghurt, pommes, bröd och såklart te. This is how you do it. Yeah, this is how we do it, bro. Ah. See, this is really hot. Ja. Efter frukost säger vi hej då till mamma Kajas. See you! Och åker in till Chilades. Där väntar en bil som ska ta mig vidare på mitt äventyr i Kurdistan. Ja. Ja, ska vi åka... Det är min taxi till Soran. Hello, he's gonna go! Yes! Jag tackar Mr. Kaja så hjärtligt för gästvänligheten. Och sen bär jag av mot Soran och bergens Kurdistan. I nästa avsnitt får ni se mig utforska mer av regionens naturliga skönhet. Helt otroligt. Samtidigt som jag träffar flera härliga människor som gärna visar mig omkring. Sweet! Yes! Yes! Hello! Oh! Very nice! Yeah! Ah, no. Very well. Ah, very good. No, I don't have... No. Och som vanligt flödar generositeten. Vilken bil! Hello. Welcome. Thank you very much. Oh. Jag hoppas ni gillade mitt första avsnitt om Kurdistan och att ni är taggade på att se mer. Stort tack till alla som har kollat.